När flera parter ska samarbeta måste de ha en gemensam utgångspunkt. I byggsektorn är vi akut medvetna om detta. Problemet uppstår när vi använder olika ord för samma saker. När våra programvaror inte kan kommunicera och när vi inte tydligt har kommit överens om vem som ska göra vad och när. CoClaus ger oss den gemensamma utgångspunkt vi behöver för att kommunicera genom hela byggprocessen, från första idé till drift och underhåll. Här är en byggherre och här är hans lag av konsulter. De ska bygga en ny skola. Arkitekten skapar en modell av skolan och använder CoClaus för att ange klass och ett unikt ID för varje utrymme och byggdel. En programvara genererar både klassifikation och ID. Här sätter han in ett fönster. ID:et visar att det är ett fönster på bottenvåningen av fasaden. När arbetet fortskrider lägger arkitekten till ytterligare data för fönstret. Även nu använder han CoClaus. Data kan inkludera färg, material, U-värde, ljudklass och brandklass. När energikonsulten ska göra sina beräkningar kan hon använda de data som arkitekten lagt till även om hon inte använder samma programvara. Detta är möjligt tack vare att de använder samma begrepp och samma data. Detsamma gäller konstruktören, konsulten som gör ljusberäkningar, akustikkonsulten och så vidare. Ett par månader senare använder konsulterna fortfarande samma data. De färdigställer förfrågningsunderlaget och lägger in data i en mängdförteckning. När entreprenören får materialet kan hans programvara känna igen fönstret. Det blir då enkelt för honom att söka i leverantörernas databaser efter ett fönster som möter de ställda kraven. Han beräknar priser och för in dem i mängdförteckningen. Senare, när det är dags att installera fönstret, kan han använda ID:et och egenskaperna som konsulten har lagt in. Detta visar var fönstret ska monteras och de rätta monteringsanvisningarna är lätta att hitta. Och det slutar inte här. När entreprenören och konsulterna lämnar över skolan överlämnar de också de data som byggherren behöver för den dagliga driften. Så när fönstret behöver underhållas eller när en ruta gått sönder kan han lita på de data som lagrades i början av projektet och som undan för undan har förädlats. Det är detta vi menar när vi säger att CoClaus kan användas genom hela byggprocessen från första idé till drift och underhåll. Kontakta oss gärna på coclaus@byggchans.se om du vill veta mer. Animeringen är ursprungligen producerad för att presentera danska CCS från Mulio som bygger på samma internationella standarder som CoClaus. Systemen är därför helt kompatibla med varandra.